Jag heter William Johansson och är 13 år gammal. Träningssal med trägolv. Ett japanskt körsbärsträd med rosa blommor målat på ett vitt skynke hänger på en vit vägg. William, mellanblont kort hår, svarta runda glasögon, vit karatedräkt, vitt bälte i midjan. Han och en grupp elever bugar, gör olika övningar tillsammans med en kvinnlig tränare, svart bälte i midjan. Jag slutade precis på hockey och sen ville jag göra någonting. Så det var liksom, tänkte karate. Det är lite pirrigt. Man har ju inte känt någon och då skulle man bara börja karate. Ja, det är roligt och man lär sig så olika katas heter det. Och fysisk träning också. Först så brukar vi hälsa på varandra och på vår tränare. Vi brukar stretcha lite. Och sen brukar vi typ göra övningarna och sen stretcha lite i slutet. Det är ganska fysiskt för man måste vara snabb och alla kan göra det om man läser alla saker. Parami i vita bokstäver av Parasport Sverige.